släppknappar inne i... Vad är på gång nu Alex? Nej, jag måste sätta in en annan radio. Okej. Okay. Förutom att min måste ha gått sönder i Turkiet i fredags. Så var den även... Var det väldigt, väldigt låg. Så jag hörde knappt vad som sades, även om inte motorn var igång. Nu får jag en annan radio. Som jag bara ska installera. Så. Mick. Kanon. Det var väldigt enkelt i den här hjälmen. Min nya OMP-värsting. Så ska jag bara tejpa lite grann. Så. Gamla radion. Helt tejp. Okej.